Välkomna till ny programserie här på Kanal 5, Dolce Vita. I höst kommer jag guida er i ett liv fullt med kändisar, lyx och glamour. Kvällens Dolce Vita kommer handla om den så kallade Stockholmsklicken som varje sommar byter ut Stureplan mot Båstad och Visby. De är vackra, unga och har regel gott om pengar. För med till en värld av fest och skumpa där kontakt och stil och umgänge betyder allt. Båstad är lite Sveriges Riviera kan man säga. Folk åker dit för att visa upp sig och för att visa upp sin nya sportbil och så vidare. Medan Visby, de kallar Visby för Sveriges Ibiza och det är ju lite så. Det är en riktig partyö. Så det gäller att bunkra upp med champagne, vin, sprit, allt. Fyll dina lager för det kommer att gå åt. Det är ganska intressant att se under vecka 28 och 29 hur hela Stureplan egentligen helt förflyttas ner till först Båstad och därefter Visby då. Varför det har blivit så, det är jättesvårt, men det, man följer efter varandra. Anna-Maria och Malin är bästisar och för dem är vecka 28 i Båstad ett självklart val. De ska bo hos bekantas bekanta men har ingen aning om var semesterhuset ligger. Hej, så det är Anna-Maria. Hör vad avtagsvägen är. Ja, avfarten. Den är efter en äng. Gud, vilken tur. Okay, det är så lite ängar här. Vad heter avfarten? Okej. Okay. Ja, men vi provar. Vi ringer ifall vi inte hittar. Vi har ju adressen och sådär. Okej, okay, fett, fett. Hej. Hittar ja, du? Ja, jag tror jag. Anna litar på dig. Ja. Bra. Då kör vi. Nej, men det började typ egentligen med att vi pratade med några killkompisar som bara sa ska ni åka ner till Båstad som alla typ pratar om typ hela juni. Det är typ det andra folk pratar om. Och så frågade de att vi skulle bo så där. Jag bara nej, jag vet att det ser lite dåligt ut. Och så, där. Och så då typ sa de att de hade ett stort hus som vi kunde crasha i. Är det där? Här är det bra. Great. Vad mysigt det ser ut. Det är tomtisar nu. Åh, mm. Oh, värsta idyllen. Ja, det är värsta biken också. Ah, bra. Typ att jag inte ligger så jävla centralt. Stjärna på parkera. Hej. Det är bra. Hej, jättebra. Åh, kul att se er. Ja, detsamma. Hej. Tja. Är ni redan börjat prata? Ja, vi har börjat. Ja, alla sitter där inne. Så bra. Hur ska vi bo? Det är bra. Var det svårt att komma hit? Ja, det var det. Vi har verkligen haft problem, men... Lite att slinga ut sig. Precis. Vi är ingen av oss som är bra på att hitta. Nu får du er egen lilla suga. Nej, gud vad gulligt. Det är bra. Nu har grabbarna langat in lite kläder och så, men... Okej. Ni får bara kasta undan det så. Men det blir jättebra. Det ser jättemysigt ut. Jättebra. Strålande. Ja, nej, men det är soft. Bra. Men då får ni göra i ordning lite så kommer vi in och så kommer vi ta några rinkar. Jättebra. Hej då. Hej då. Nu blir väl till att typ stryka om allting nu. Det tror jag att vi har tjänat det här. Servants. Och gud vad jobbigt att veta om man ska på sig. Mm, verkligen. Vad det gäller hur tjejernas klädsel och uppträdande så har ju de generellt prinsessa Madeleine som stor stilikon. Det hon har, det har Bratz-tjejerna också. Verkligen. Jag funderar kanske på mitt turkosa med dieselinnet idag, typ till rosa kjol kanske. Okej. Okay. Jag vet inte. Tänk om jag har turkosa kjol och rosa tröja då? Ja! Båstad och Visby ska man ändå skilja på ett sätt. För Båstad är lite mer show och lite mer lyx och flärd.
Man behöver inte vara fullt så snygg och flärdfull när man går ut i Visby som i Båstad. Ja, de sa ju det. Caféet har inte kört måndag och tisdag på Madison. Alltså det är typ de inhemska som har haft de dagarna. Ja, precis. Mm. Ja, men då förstår vi. Ja, jag vet. Vi har provat att vara där. Mm, precis, men det vet vi. Of course. Och det är väl lite för att alla kommer nu. Ja, eller hur? Så här, vem hänger här hela veckan? Det är så fint och så. Man är intresserad av tennisen kanske. Va? Om man är intresserad av tennisen. Mm. Men nu tog jag bara med det här ändå. Ja, men ja, det är typ, det blir så här jobbigt om man har för mycket prov. Ja. Skulle du kunna fixa lite musik hit in bara, medan vi byter om? Ja. Alltså i rummet? Ja, det får bli fabulous. Det kommer bli svårt, men... Okej, okay. Har ni ingen typ liten radio? Ja, vi hade en liten radio, men jag kan kolla. Okej, okay, det var jättegulligt verkligen. För Mats och hans kompisar är det första gången som de åker till Båstad. Mats kommer ursprungligen från Gävle men bor numera i Stockholm. Han har snabbt funnit sig till rätta på krogarna runt Stureplan och vill nu uppleva tjusningen med Båstad. Killarna ska tillbringa ett intensivt dygn i stan. I år är det första gången som du har åkt till Båstad. Varför väljer du att åka hit? Man har ju hört allt folk i Stockholm som har pratat om det. Att bra festvecka, roliga människor. Och bra röj helt enkelt. Din pappa har en hel del pengar. Får du ta del av dem? Är det han som får stå i slutändan och betala de här krogrundorna? I början var det så, men nu försöker jag finansiera det själv. Genom att arbeta. Och det är inte det bästa. Hata arbeta. Nej, men ja, i början är det han, men nu är det jag. Så är det. Får du aldrig... ångest att ni gör av med för mycket pengar? Aldrig. Jag har en rolig kväll, då är det värt alla pengar. 8-10 tusen brukar gå på. Jag undrar ibland hur mycket föräldrarna vet om festandet egentligen. Jag har ju alltså i efterhand, jag är 24 nu, men när jag var 19, 20 och 21 så där, och körde på som absolut hårdast. Min pappa hade ju inte så stor aning om hur mycket pengar jag gjorde av mig ute på krogen. Alltså jag tror det är många som smyger lite med det där. Som har... så att de har aktiefonder som de har haft sedan de var små. Och så börjar de sälja av dem under gymnasietiden. För att täcka upp då för sina stora knognotor. Och sen så får pappa reda på det 3 år senare. Och då är det för sent för att bli förbannad. Liksom. Och då är pengarna redan långt bort. Då ligger de på köket allihopa. Liksom. Så det är för sent att bli förbannad då. En fråga. Ja? För drink och sånt här, kan man köra det? Ja, nu blir det tufft. Ja, inte nu, men senare. Ja, senare ikväll. När stänger ni? Vi äter bara. När stänger ni? Alltså, har ni ostron också, eller? Ja, ostron och champagne ikväll. Okej. Okay. Härligt. Då kör vi. Stäng klockan 1. Ja, men då hinner vi då. Då kör vi då. Är det härligt eller bättre? Ja, men det kan vi ställa sitta på. Ja, det är bäst. Nej, så. Ja, det är bäst. Ja, okej. Okay. Ni är så välkomna. Jag kommer med ketchup. Ja, tack, härligt. Tack. Tack. Det här gänget som ni är, det är 5 killar som brukar hålla ihop. Har alla lika mycket pengar eller det är någon som har mindre pengar och känner sig utanför? Nej, jag tror ingen känner sig utanför. Men okej, okay, det är olika ekonomier på alla. Men vi klarar oss alltid och vi har jätteroligt när vi går ut. När vi går ut så är det fest helt enkelt. Då får det gå hur mycket pengar som helst. För vi har ju trevligt och så är det. Men ekonomin är ju splittad. Men du är ekonomiskt oberoende eller? Nej, det är inte. Kan inte säga att det är, men jag kan göra det jag vill. Eller vad säger du, Benna? Vad tycker du om folk som här? Slipp du dem? Det är blandat, självklart. Ja, men det är ändå de som har pengar och åker ändå ner och fäster loss. Det är klart. Och då slipper vi ändå de som brukar snåla. Så känner jag det. Men du ska snedbena eller mittbena? Sne va? Det blir som då. Coolt.
fall för en bra kväll. Absolut. Ja, alltså, vad äter livets dryck? Är det gott eller är det? Det här var ju riktigt bra. Helt. Är det okej? Åh, vad äter livets dryck alltså. Det handlar om att synas helt enkelt. Och det gör vi ju. Det gör man genom bra kläder och bra med sprit. Då syns man. Går man ut och tar en öl, då syns man inte. Alla vill ju synas. Hej! Vi står på listan. På Matsan. Matsan? Ja. Mats Sander, där står vi. Ja. Plus 4. Jajamän. Ja, det är fritt. Ja. Hallå. Jag har saknat dig. Who are you? Hej. Är det bra eller? Hej Sam. Hej Anna Maria. Hej. Vad är Gustav? Gustav kommer på fredag. Hej. Han är bra. Det har väl aldrig hänt att man aldrig någonsin, eller så här, på en hel kväll att ingen skulle bjuda, för det typ existerar inte. Men ju fullare man är, ju fler bjuder den på drinkar. Det säger en del, tyvärr. Ja, så det blir som en liten ond spiral. Går man ut typ nykter, så, för då är folk så här för rädda för att typ komma fram. Och de är så här. Men är man typ, ja, ganska full från början, så blir, typ, blir man fort väldigt, väldigt full. Så man, egentligen så är det helt sjukt, hela syndromet, att det är killar som bjuder. Eftersom att... Ja, det är på samma villkor egentligen, så att det ska ju som inte... Nej, precis. Det behöver, men... behöver vara så, fast det är så. Malin vill inte ha is i sig. Det är ingen is, ingen is. Men den där är bra. En av dem. Tise. Du måste skåla, hjärtat. Okej. Vad ska jag skåla för? För oss. För Båsta. Skål för Båsta. Skål. Skål. Vad är det bästa med att det är kallt? Man bränner fler kalorier! Ja, det är det. Han är där. Han är här. Han är här ikväll. Han är på Peppe, så du kan få lite magic i vinet. You don't need some magic. Natural. Oh, he got it. I'm natural. Natural. Yep. Oh, natural. Jag var verkligen av mig förut. Natural. Men du var inte kvar hela tiden. Du var inte kvar hela tiden. Och sen dricker champagne hela tiden. Jag såg... Skål, vännen. Sverige, Italien. Och Sverige, Danmark. På något sätt har det blivit en liten statuspryl för framförallt då killar att visa upp, att köpa in mycket sprit och sitta med spriten. Och det ser ju väldigt bra ut. Jag kan göra det här för att jag har råd. Och framförallt då man kanske vill bjuda tjejer på några drinkar extra för att ja, få dem dit man vill. Det kan ju vara så. Och framförallt då så, ja, det ser bra ut helt enkelt. Hej! Mats och hans killkompisar besöker till Båstad över för den här gången. Anna-Maria och Malin har ytterligare några dagar kvar av sin semester.
Men när Stureplan har tömts på folk utspelas det en händelse som gör eko ända ner till Båstad. Paris Hilton befinner sig i Stockholm och har synts på samma klubbar som Anna-Maria och Malin under normala omständigheter varit självskrivna gäster på. Men hur höga är oddsen att Paris kommer till Sverige och när vi är borta? Jag vet inte, det är värt att åka hem. Vi hade verkligen velat få se henne. Ja, verkligen, verkligen. Och hur stor är risken att det händer när vi är här? Att det händer överhuvudtaget? Ja, då ringde jag och sa det igår, det var ju så här, vi bara, han ljuger. Ja, jag säger, det händer inte att han går till början. Ja, lilla krog. Nej, precis. Så jag bara, vad skulle hon göra här? Att hon ska spela in en skiva, det är roligt. Ja, verkligen. Ja, oväntat tycker jag. Ja, jävligt oväntat. Ja, nej. Det är klart att hon kan sjunga, det hade man ju kunnat tala. Ja, nej, jag tycker hon är riktigt, riktigt skön. Okej. Men det är ju som verkligen så här, hon behöver ju inte. Men att hon, nej, men det är så här, vad ska hon göra på sina dagar? Det är klart. Jag skulle nog också leka typ. Movistar eller något om jag... Men det är så roligt rich? Att hon gör det. Så här, att hon gör det så fullt ut. Ja, men att hon verkligen så här, ska spela in en skiva. Ja, ja. Det är roligt. Det roligaste är att jag ser en tv-show. Ja. Verkligen. Alltså faktiskt, det är ju Stefan och dag. Hej! Hur många är ni? Ja, vi är vi. Vi är typ fem. Så jag har precis sagt nej till den här killen bakom mig. Ja, det är vi två i så fall då. Då kör vi ett, två. Hej. Den här tennisen är väl som en så här ursäkt. Man bara, vi ska ner under tennisveckan. Det heter tennisveckan, men det är inte så här att man bara, vi går och tittar på tennis i. Det är typ att man ska på sig sin nya tenniskjol och sin öppetsband. Ska vi gå? Det är verkligen tomt nu. Ja, verkligen. Gud vad hungrig jag är. Ska vi gå och äta nu på en gång? Ja, verkligen. Ska vi gå till något speciellt ställe? Nej, men vi kan väl gå någonstans här nere. Det är så här mysigt här. Ja, verkligen. Alltså, här ser det typ tommare ut. Men det ser lite tråkigare ut också. Det hade varit så här mysigt där. Ja, fast det är ju mysigt här också. Ska vi inte ta här? Jo, nu är vi så hungriga så nu spelar det ingen roll. Jag skulle verkligen kunna äta precis den där kebaberian. Ja, det ska vi. Jag skulle vilja ha en till sån där bjudgodis. Den var verkligen god. Jag tycker verkligen att det är svårt att gå över de här stengrejerna. Men här då? Eller är det bara kaffe? Det är sån här kafégris. Vad sagt ni att inte ha mat överallt? Ah, alla är väl hungriga? Och de borde typ ser ut. Ja, nej, det går väl inte. Hej. Vi tar två stycken såna hamburgertallrikar. Gärna utan saltgurka på båda. Och gärna en ketchup till. Och jag vill utan lök. Yeah. Ingen lök, precis. Ja, men välstekt eller ska det vara medium? Välstekt för mig. Nej, ja, medium fast inte blodig, men så här, inte så torr. Mest måste välstekt. Ja, precis. Mer åt det. Medium well. Oh, well, of course. Tack så mycket. Man brukar säga så. Jag vet inte om du har hört det. Det märks ju att det inte bor så många människor här i vanliga fall, för att utbudet av restauranger så är ju verkligen inte så stort. Så att det blir verkligen att... Det är mycket folk som kommer hit, men det märks ju ännu mer. Just för att det är så, finns så lite av allt. Så att, alla tränger ihop sig på typ två restauranger. Vi tycker väl nästan att det är en fördel att det bara är två ställen. Vi tycker att det är förvirrande att det finns två till och med. Vi skulle önska att det bara fanns ett, precis. Och så här, that's enough. Precis, för det blir för mycket att veta. Ja, välja inte små grejer. Så att, på det sättet är det väl bra. För då vet man att vi har inte gått fel. Det lättaste sättet, om pengar inte är ett problem, det är att boka, förboka bord. Vi kommer 6 personer klockan 23.30 och vi vill ha 4 flaskor champagne. Liksom. Och sen fortsätter vi på den nivån. Då slipper du kö, du slipper problem med att det kanske är fullt. Och det enda
Det enda problemet som sagt är att det kostar lite, men för väldigt många av de som åker hit så spelar det liksom inte så stor roll. De hade ändå gjort av med pengarna, då kan man lika gärna planera lite så man slipper stå i kö. Under den här veckan finns flera av Stockholms hetaste nattklubbar representerade i stan. En av de mest populära är Karma, som sägs vara prinsessa Madeleines favorit. Vem är det som bestämmer vem som får komma in vid dörren? Är det vakterna eller någon pointer? Det är alla vakter med hjälp av gästlister. Och sen på Karma har vi inte VIP-kort, utan vi har en liten nyckelring som har ett nummer som är bunden till gästen. Så att om gästen har glömt den här lilla nyckelringen, så kan man bara säga sitt nummer och så kan den bara visa legitimation. Hur fungerar det med drinkbord? Många av era gäster har ju faktiskt stående bord när de kommer dit. Är det bara att sätta sig och börja dricka sprit då, eller? Nej, om man har bokat ett drinkbord, så när man kommer till Karma så går man fram till hovmästaren och säger sitt namn. Och sen så kommer det någon av våra servitörer och hämtar sällskapet och för dem till bordet. Sen har man samma servitör hela kvällen som servar en och har kontroll på en och ser till så att man mår bra. Om vi nu säger att prinsessan Madeleine kommer dit och får ett bord, går fakturan till kungahuset då? Eller hon betalar bra dricks kanske? Även Madeleine betalar självklart för sin dricka och hennes sällskap. Den här kvällen har Karma fest på Peppers Bodega. På plats finns bland annat Fredrik Ljungberg som gömmer sig från press och uppmärksamhet i VIP-avdelningen. Alla vill komma in och köerna är enorma. Jag måste höra de här tecknen som du håller på med. Är det 2, 3, 4, 5? Nej, jag vet ju vilka som har de här. Vi försöker få i samarbete med vakterna att det går lite fortare då att de kommer in. Och det fungerar bra. Vad händer? Nej, det är så att vi håller ju åldern 23 år, men ibland så är vissa 19 och vissa 20. Mm. Och då är vi väldigt noggranna med legitimationen. Så de håller på att kolla grundligt då att det verkligen stämmer. Jag tar med 23. Med personen på legget. Ja, okej. Brukar de fuska? Lånar de leg hela tiden? Det händer tyvärr att ganska många fuskar med legitimationen. Okay. Eller falska legitimationer och uttar. Lånar kompisarna och så. Det är ett stort problem. De här tjejerna fortfarande inte kommit in. De kommer in snart. Det tar lite tid. Ja, håll ut tjejer! Jag är ledsen, be om ursäkt. Det är dödligt poppis bland tjejerna. Hur känns det? Du får så himla mycket leende hela tiden. Alla bara, hallå! Kul om man är det någon gång i varje fall. Ja, kolla vad han är! Det där killgänget sen. Det är okej. Du visar hur många ni är bara. Hej! Välkommen! Välkomna! Karmafesten är en trappa upp. Vänta, det är hon som säger att hon hade hånglat med David Beckham. Du vet inget om. Ja. Var det? Ja, säkert. Kanske hon har. Man märker väl av det både när man går ute på dagen och liksom på kvällarna, att det är verkligen exakt samma människor som när vi går ut hemma. Det är verkligen som att flytta ner hela Stureplan hit just den här veckan. Verkligen. Det är sossefritt skulle man vilja säga. Nice. Alltså ikväll vill vi spendera pengar. Ja. Är det så? Nu känns det. Hur många är ni? Vi är vi. Vi är typ 5. Så jag har precis sagt nej till den här killen. Ja, det är vi 2 i så fall då. Då kör vi 1-2. Tack. Stå på ett ringbord. Ba-da-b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 a
gör verkligen det. Då stänger du väl så. Let's get a taxi. Han letar efter dörren. Hej då. Det är mysigt att åka hem och sova. Verkligen, jätteskönt. Stockholmsveckan i Båstad är över för den här gången. De flesta väljer att byta semestermål och åker till Visby där festandet fortsätter. Under Stockholmsveckan, det vill säga vecka 29 i Visby, så kulminerar allt. Allt som förut har varit liksom lite småtabu eller lite ovanligt i alla fall, det händer under Stockholmsveckan. Det är folk som, det går hur mycket sprit som helst, det är milslånga köer till nattklubbarna. Folk står och pissar uppe på VIP-hyllan på Burmeister. Det är helt vansinnigt under Stockholmsveckan, allt händer. Du kan göra vad du vill när som helst och det är egentligen ingen som lyfter på ögonbrynen för överhuvudtaget. Mark och Rickard tillhör den inre Stureplansklicken och bor i en svit i Visby under sitt besök på Gotland. De är goda vänner sedan många år tillbaka och kommer båda från familjer med god ekonomi. De kan leva ett lyxigare liv än vad många andra kan, men har ändå respekt för pengarnas värde. Har du någon gång fått ångest för att ni spenderar alldeles för mycket pengar under någon kväll? Ja, det händer rätt ofta egentligen. Men det sätter ju saker i perspektiv. Speciellt för en större plan eftersom det finns en hel del människor som har väldigt lite. Och sen de pengarna man spenderar på en kväll skulle kunna göra dem så mycket mer nytta än de gjorde oss. Så pengaångesten är liksom inmyntat begrepp, tycker jag i alla fall. Det är, när man är ute och har man spenderat en massa pengar så har man den sortens moral, då tror jag att man kommer må dåligt dagen efter. Får du någon gång ångest att du har spenderat för mycket pengar? Det är klart, det händer ju ibland när man vaknar på morgonen och vad fan har jag gjort för någonting? Det är ett stort hål i plånboken och så här, men det händer, absolut. Hur mycket pengar som går åt, hur mycket man spenderar på en kväll eller på en vecka, det är ju naturligtvis väldigt individuellt. Det finns ju vissa som mest bara hänger med och kanske inte gör av med mer än några hundra på en kväll. Men sen finns det ju vissa grabbar som verkligen inte har några hämningar. Jag har sett kompisar skriva på kreditkortsnotor på 20-25 000 kronor efter en kväll på Karma liksom. Men vi drar till Gutekla. Ska vi ta den goda bilen vi tog i förrgården? Vänta, Campton Clark? Nej, McPherson Cabernet Sauvignon. McPherson, den var grymt god. Nej. Jo, den var god, ja. Men vi ska ta en Chianti. Ska jag på det? Ingen aning faktiskt. Jag vet inte om jag ska ha kavaj eller t-shirt och kavaj eller skjorta eller kavaj. Alltså dra den där skjortan och en vit kavaj. Jag själv då? Vad ska du ha på det? Jag tror jag tar Gants kavajen och Gants skjortan. Den blårandiga? Eller? Ja, den blårandiga. Alltså den blårandiga och den vit blårandiga. Ja, men det blir säkert skitsnyggt. Suveränt. Det är min tanke. I gotta have it bumping in my ear. I mean not like blow me out, but it's like come on, give it to me. Ha ha.
the sack loan, get my Mac on. Do a show out of town, rip it like I'm at home. Drive men crazy while I walk this way. They want to pat me on my like I made a good play. Why you looking behind me? I'm looking at you front. Ain't no use to getting close unless I'm getting what I'm wrong. Det blir lite mycket där, man ser inte halsen på det. Ask me no questions and I'll tell you no lies. Vad som är väldigt signifikativt, det är manen, va? Den bakåtslickade håret. Gärna lite lockar i nacken också, det ser alltid bra ut. Klubbläsare är populärt. Jeans, designade jeans. Inte Levi's eller så, utan gärna åtminstone en UD eller någonting. Om du inte har ett par från Dolce eller från Louis Vuitton kanske. Är vi klara? Japp, alldeles gott. Kan jag bli lite snyggt så? Okej. Okej. Okay. Nej, men alltså jag vill bara skumpa fylla. Jag hade tänkt få två eller tre Red Bulls så kommer man igång lite, men nej, skumpa. Ta en Magnum Piper och en vanlig kry. Jag tror att Visby är att föredra, alltså Visby marschen och allt sånt där, är att föredra framför charter. Och det är en annan typ av festande charter. Mm. Det är väldigt mycket slabb och grejer. Det är mycket tatueringar, mycket piercingar. Det är mycket, vad ska man säga, väldigt blandade människor. Det är inte direkt någon stil på det. Tjena. Hallå. Hej. Jag heter dig själv. Hej. Hej, Anton. Jo, det är bra. Hej. Mark. Lena. Tjena. Lena. Hallå. Hallå, hallå. Ja, hej. Mark Andersson här i 418. Jag skulle vilja ha en vinöppnare till rummet. Vi har bara i kvällen nere i baren. Okej. Okej, ni kan inte skicka upp någon som hämtar upp, alltså som bara kommer med den och sen går tillbaka med den? Nej, alltså vi har inte så mycket kvar. Jag är inte här nere nu. Okej. Ja, men då får vi lösa det på något sätt. Tack, hej. Vad sa man? Nej, vi har bara en i baren. Och vi kan inte göra vilket hotell, bara en vinöppnare. En vinöppnare på hotellet. Ja, exakt. De har två vinöppnare på hela hotellet och en utlån. Men alltså jag vill bara skumpa fylla. Jag hade tänkt få två eller tre Red Bulls så kommer man igång lite, men nej, skumpa. Glad. Nu har vi suttit alldeles för länge så nu har jag blivit lite småtrött. Men nej, men Red Bull fanning, det är inte bra. Det är inte bra för det överhuvudtaget. Nej, men det är jävligt gott. Jo, men det är alltså. Ja, men det är ju typ farligt så. Oj. Nej, men nej, vi drar in två Magnum. Why y'all thuggin', killin', stealin', killin'? It's a funny thing. We be really chillin', making millions. It's a money thing. Slide in the back though, yeah, I'm drunk. In a sin coke, man, ain't no punk. People get jumped. Ta en Magnum Piper och en vanlig kry. När ni nu tar in skumpa eller helrör, kommer det fler folk till bordet då än vad ni började med? Ja. För det är alltid så. Ja, nej, precis. Men det brukar ju hända liksom. Och så, att det kommer förbi folk och de som man
kanske inte känner en speciellt väl, de kommer förbi ändå och hälsar. Det är, bara, det är kul att de kommer förbi och hälsar och social och sådär. Men saker och ting förändras ju när de kommer förbi och de vill ha någonting att dricka. Och de vill ha ett glas och liksom, de är väldigt, väldigt trevliga helt plötsligt eftersom man har bokat bord och så. Ja, okej, man kanske är lite blåögd ibland och tror att folk är med en av någon anledning. Ja, det blir så rätt ofta att man blir bränd och det känns inte särskilt kul när någon som man har trott är med en på grund av att de gillar dig som person har varit med dig på grund av vad du heter eller på grund av vad du gör. I Visby finns även Lidingö-flickorna Fanny och Camilla. De bokade sin resa relativt sent och deras boende har långt ifrån den standard de är vana vid. Vi bor på ett ganska sunkigt vandrarhem, tyvärr. Men det är ju charmigt med tanke på att vi var ute så himla sent. Så att vi kunde inte förvänta oss att få någonting. Och våra andra tjejkompisar som vi är här med, de bara, vi ska inte mera. Och vi bestämde oss verkligen i sista sekunden. Vi bara, okej, då tar vi vad som finns. Och då blir det ett vandrarhem. Och det stod att det låg ner i hamnen nära till allting, fräscht och fint, mysig frukostbuffé. Så vi bara, men gud, vi tänkte oss en lite charmig typ pensionat eller sånt. Liten idyll, tänkte vi. Men det var det då inte riktigt. Skål, klänsa bild. Skål. Gud vad gott, va? Jaså. Vi typ träffade några killar där uppe på balkongen. Ja. De var jättemysiga och typ jättetrevliga och sådär. Mm. Men typ det är lite så söderkillar, så jag tycker de är så här jättemysiga och de var typ hur trevliga som helst. Mm. Men jag tycker ändå om typ det här med liksom kavaj och skjorta och så här tajtsningar och jeans. Alltså söderkillar så typ har jag fått uppfattning om är ändå lite mer så här, alltså mer casual, för att jag menar, alltså självklart inte när det är fest, det är klart de klär upp sig också liksom, men typ som igår, det var lite mer så här typ tröja och lite så här soft stil och så. Ja, precis. Om man själv jobbar liksom på att man vill väldigt gärna ha det bra ställt, trygghet och allt sånt där. Och killen frågar som man träffar inte har de målen. Då tror jag att det kan bli alltså, väldigt, alltså, då kan man nog bli väldigt galen på varandra liksom. Mm. Alltså går man typ till Aro i köket och liksom runt där på styrplan, så då blir det ju en viss sorts människor som man lär känna. Förra året så träffade vi de där killarna från Saltis på sommar. Ja, just det. Så det är ju lite mera. Lite mer den stilen som jag tycker om. Jag tror att Visby är att föredra, alltså Visbymarschen, Bås och allt sånt där, är att föredra framför charter. Och det är klart, en annan typ av festande charter. Mm, det är väldigt mycket slabb och grejer, det är mycket tatueringar, mycket piercingar, det är mycket, vad ska man säga, väldigt blandade människor och det är inte direkt någon stil på det. Skål. Skål, plastglas. Mm. Grejen är att du skulle inte kunna ha vanliga glas här, för det skulle inte passa in i vår lilla boendestämning. Eller hur? Nope. Våra förhoppningar inför resan är väl att jag vill definitivt, det ska ha så kul som möjligt. Jag vill definitivt träffa någon kille. jag har inte träffat någon så seriöst nu på ett tag. För jag har verkligen velat vara singel och behövt liksom, det för mig själv och så. För jag har haft ett långt förhållande bakom mig och så. Yes. Vi släcker det här alltså. Allting är av, eller? Ja, precis. Gör det, stängde av allting. Okay. Så. När man går ut, det är klart att man har med sig egna pengar, självklart. Men det är sällan man gör av med riktigt mycket pengar ute. Ibland som tjej. Extra. Som tjej då. Alltså, är man ute mycket typ hemma i Stockholm, då lär man ju känna vakter, de som har klubbarna, de som är bästa kompis med de som har klubbarna. Det blir liksom, man behöver inte stå i kö, man behöver oftast inte betala inträde liksom, för vakter och det så. Och när man kommer in, jag menar det, jag tycker alltid att det är alltid något killing liksom, som man känner, som man bor. Alltså en del av tjejerna i den här lilla klicken söker ju sig alltid till de grabbarna som har de största drinkborden. Det är vissa som är såna och det får man ju bara ta.
great, baby. You don't impress me. I'ma tell you how the real gangster players live. Cause everybody ride through my city on big rims. Money on my mind, trying to give me some millions. Jag ser skillnad på en goldiga tjej och på en tjej som faktiskt kanske är genuint är intresserad. Golddiggern gör vad som helst bara för att få sätta sig vid bordet och ta en drink. Sen bryr de sig inte riktigt om allting annat. Det är bara att de får vara vid bordet. Det är det som spelar någon roll. Sen de som är genuint intresserade, de tackar nej. Oftast. Ifall man bjuder dem på någonting så säger de bara nej, det är bra. Jag kan köpa det eget. Och det är så mycket mer imponerande också för att det visar att de har den moralen att de behöver inte sitta där och bara igla på någon annan. Om man ska fånga ett riktigt kap som man har spanat in ganska länge så tror jag det är väldigt viktigt att man i varje fall visar upp sig lite eller att man så att han vet att man finns i alla fall. Mm. Och det kan vara i form av att man går i närheten och ler väldigt mycket. Ser ändå väldigt öppen och glad ut. Så att man inte bara står i ett hörn och ser arg ut. Det är så många som gör det. Som ser ett stel ut och bara... Mina snygga kläder och liksom snyggt sådär. Det hjälper ju alltid liksom att fånga uppmärksamheten hos killar och sådär. Det är ganska intressant att stå som relativt nykter person bredvid och titta på det här spelet som pågår mellan kill och tjejgäng. Du har ju då grabbarna som driver sin ritual att sitta vid sina helårsbord och champagnehinkar och sådär. Och sen har du tjejerna som bedriver sin ritual genom att försöka få grabbarnas uppmärksamhet. Man skulle kunna likna det lite vid en parningsdans faktiskt. Om man nu ska tänka däggdjur igen. Tjejerna, de dansar, rör sig och sådär för att få killarnas uppmärksamhet och kanske bli inbjudna till det här bordet då, där grabbarna sitter. Och det är intressant. Det är väldigt primitivt. Stureplansklickens festande i de hetaste svenska sommarstäderna över för den här gången. Många återvänder till klubbarna runt Stureplan, men en hel del väljer att resa vidare till Saint-Tropez. Men det är en helt annan historia. Det gäller att investera rätt då man får låna pappas kreditkort. Nästa torsdag är Dolce Vita tillbaka, då med fokus på svenskar som lyckats i USA. Strax blåser det upp rejält i Twister.